Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att vi har fått en update, tisdag updates. Ni vet hur det brukar vara, det har varit downtime under länge tid här på morgonen. Så jag ska visa er vad som har hänt, vad som är nytt. Och jag kan garantera er att det är, ja, men det är något fett nice som vi alla vill ha och har längtat efter. Men dra jättegärna en tumme upp och gilla det jag gör, det är viktigt. Få igång Fortnite-hypen igen. Subscriba på kanalen om ni inte gjort det än. Och använd gärna kreditkort Kebabbergkroppen om ni vill supporta mig. Och sen så har jag ju också min nya kanal som heter Kebab 2. Den kan man gå in och subscriba på om man vill se någonting annat än Fortnite. Kanske om man vill se FC25, Rocket League, Minecraft, you name it. Så är det rätt kanal för er. Men nu hoppar vi in i denna videon. Ha det fett. Hej. Okej allihopa, in i Fortnite och jag har alltså legit sprungit hem från gymmet för att hinna göra denna update-videon. Vi har fått en update idag och vi börjar med att jag har fått någonting här från Rocket League, Nuts and Bolts. Okej, Nuts and Bolts. Vi claimar den. Och sen, ja, vi har en ny månad nu med så att det lajvar ett nytt Fortnite Crew skin. Och vad har vi här? Alltså det här, Pollus. Alltså det här är ett riktigt kebbeskin. Hur fan vad coolt. Ja, den där måste jag equipa. Det där var... Det är ett coolt skin. Det är ett riktigt coolt skin. Och sen får man alltid varje månad såna här skins. De gamla Fortnite Crew skins är typ så här super styles. Ni ser, det är en massa så här maxade styles. Typ den här tycker jag, den här är sjukt cool den med. Det där är också ett kebbe skin. Den ser riktigt snygg ut. Den där ser lite tråkig ut. Det är ett sweat skin med. Men det är ändå nice att man får lite sådana superstyles. Hur många av er har det här Fortnite Crew egentligen? Är det någon som fortfarande använder Fortnite Crew? Det känns inte som det är så jättemånga faktiskt. Men ja, en update idag. Vi ska se här vad som har hänt. Fick jag en liten semi-voice crack, men det gör inget. Vi lägger in supporta kreditkort kebab. Vill ni göra det och supporta mig får ni gärna göra det. Hashtag ad. Men Marvel skins tillbaka. Superhjälte skinsen är här. De är fett coola. Den här superhjältarna var den första filmen jag och Isabel såg tillsammans som var Disney. Så, och jag älskade de här filmerna när jag var P12. Så att det är nice. Det gillar vi. Annars så är det ju samma gamla vanliga här inne, tänker jag. Jag kan kolla om det har kommit något nytt pack. För det är ju alltid kul att se om det har kommit lite nya packs. Nya bilar, men bilar är fan rätt coolt ändå. Jag tycker det är onödigt. Vi har... Nej, typ samma gamla vanliga. Ah, vi har fått den här! Nytt level up quest pack. Vem är det? Zane. Jag vet inte vem Zane är. Jag tror att detta är någon Marvel. Faktiskt. Är det någon som vet om detta är någon Marvel eller om det bara är någon hittepå? Om det är Fortnite's egna hittepå eller om det är faktiskt någon Marvel-kille. I don't know. Men det är ett leveling-pack i alla fall. Annars så har vi ju Doom har vi fått sen innan. Bonus rewardsen. Det har man ju kunnat låsa upp under längre tid nu. Alltså hela Battle Passet är ju slut sen länge. Vi har ju det här questpacket. Man ska få account levels för att få de här skinsen i rankat. Så kör man rank tillräckligt mycket så kommer man till slut få de här skinsen. Om man har typ 9 veckor på sig att klara detta. Så att det är gott om tid även om man inte spelar så mycket. Någon turnering som börjar? Nej, inte det. Men jag tänker att vi hoppar in i ett game och kollar vad det är som har hänt så att vi kör. Okej, jag ser mappen men jag ser ingenting nytt än så länge. Eller? Jo, det har jag visst. Det här är någon stråle. Okej, vad är det för stråle? Hur kunde jag inte se den på mappen? Ja, den visar sig inte ens på mappen. Där, ja, där någonstans. Okej, vi drar dit och kollar. Finns det loot där ens? Vad är det för något? Vänta, de har satt upp massa sådana grejer här. Oh my god, allihopa. Det är ett event. En event timer. Vi kommer få ett event. Okej, jag måste dit och kolla. Jag behöver bara hämta lite loot. Så går vi och kollar på det. Ett event kommer att komma till Fortnite. Så ja. Undrar när det är. Vad tycker ni om skinnet, by the way? Här har vi det. Det nya Fortnite Crew skinnet. Det är så här det ser ut. Alltså det här. Alltså man känner sig som en riktig gud typ när man kör upp med detta. Eller hur? Det ser ju helt sjukt ut. Och vad har hänt här? Vi har alltså fått upp några paneler. Paneler har kommit upp. Det här är ju Iron Man paneler. Det ser man ju. De är röda och svarta och ser lite teknologiska ut. Är det ens ett ord, teknologiska? Man kan inte skjuta på dem. Här nere har vi folk. Här är alltså eventet. Okej, de drar. Det är plebs. De är rädda för Apollos. Eller vad hette den här gubben? Så vi kommer alltså få ett event om 4 dagar. 4 dagar allihopa.
Vad håller de här på med? Fyra dagar, 4 timmar, 52 minuter. Vad innebär det? Är det ett typ lördag? Vi kommer få ett event på lördag. Vi kommer få ett event på lördag allihopa. Vårt första event denna säsongen. Vi fick ju det där eventet som jag missade för övrigt. Det Redline-eventet fick ju förra säsongen. Så att nu på lördag kommer vi ha vårt första event i Superhjältesäsongen. Frågan är vad det är för typ av event. Jag ska se om jag hittar någon mer information om det. Har vi fått några quest till det då som revealar vad det är för något? Nej, han död. Nu kommer den till, okej. Så varför är det 100 plebs här nu? Han lägger sprutet. Har jag ens laddade vapen för detta? Han drar. Nej, alltså vad är det här för chickens? Jag ska se om jag hittar någon mer information om eventet. Exakta tid när det börjar och sånt efter gamet. Jag vill bara se här om det finns några mer spoilergrejer här som jag har missat. Han drar såklart. Jajamensan. Alltså vilka jäkla chickens. Men fan vad nice att vi får ett event. Det var, alltså det känns 100 år sedan jag själv var på ett event. Var ni på eventet i Redline eller? Uh-oh. Han är galen. Han är galen. Han är galen. Och sladda. Död. Kebbe, den store. Ta den galna killen. Det är så vi rullar. Det är fan så vi rullar allihopa. Fick jag någon match på det? Typ ingen. Tänk att jag tog det där fotbollssweatet. Första generationens sweat. Det är fotbollsskinsen. Tillsammans med Dynamo. Det var det vi hade back in the days. Det var alltså de mest sweaty skinsen man kunde ha. Det var alltså första generationens sweat. Men Kebbe den store klarar det. Han klarar testet. För Kebbe är the sweat himself. Så att det är lugnt. Okej? Ni kan vara lugna. Jag vill se om det har kommit mer grejer. Eller är det allt vi har fått i dagens update? En timer. Alltså det är jäkligt bra nyheter. Det är ju så fruktansvärt bra nyheter. Och att vi ska få ett event. För det är alltid hypat. Och speciellt om det är på en lördag. Jag kommer ju såklart att streama detta. Om det är ett event. Det är ju ett event på lördag. Jag ska bara kolla så att det verkligen är lördag. Och inte något annat. Oj! Ser ni någonting som jag ser? Här är inget vatten längre. Okej, det är något nytt. Vi har inget vatten här. Varför har vi inget vatten här? Alltså, rätta mig om jag har fel. Men visst har det inte varit så länge. Eller? Har det varit så här hela säsongen så blir jag ledsen. De har tagit väck vattnet här med. I denna, här det var Pirates of the Caribbean-skeppet. Varför har vattnet försvunnit här? Alltså, det är lite pinsamt nu om det visar sig att det har varit så här hela säsongen. Ja, men det har det inte. Det har väl varit vatten här. Det har väl varit vatten där hela tiden, eller? Allihopa. Har det inte det? Eller är jag helt lost? Det är klart. Det känns som att jag har rätt i det jag säger. Här har varit vatten. Varför har vattnet försvunnit dock? Det vet man kanske inte. Det här måste jag undersöka. Här har vi vatten. Och vad är det då? Det är också något nytt, eller va? Nej, det var bara en gren. Jag fattar ingenting. Varför har vattnet försvunnit just här? Skriv, kommentera. Har vattnet varit försvunnit här under hela säsongen? Alltså där borta och hela vägen dit. Nej, det är sjukt konstigt. Jag fattar inte. Jag låter det vara osagt, men jag tror att det har försvunnit. Men vad har vi mer som är nytt då? Känns det som att det borde vara någonting mer. Ha, vi kan ju inte ha haft en downtime. Oj, här har vi en. Han satte mig ganska hårt. Han satte mig ganska, ganska hårt. Det är folk till vänster med. Det är ett sweat detta. Jag har typ 7 skott. Det är inte bra. Det är aldrig bra med 7 skott. 70 skott på en annan. Han drar. Det är klart han drar. Men Kebbe den store går efter. Han ska dö. You're mine! Nej. Jag har väggen. Du skämtar. Ja, han drar. GLO för att hitta han. Jag har typ inga mats.
Jag har inga skott men jag har en. Yes box. Han är helt galen. Den pleb. Nice. Kan jag få lite skott nu då så jag kan prestera här? Ja, bra, vi en till. Fortfarande inga skott. Jag har 6 skott i min bössa. Och 5 i den. En pleb. Ibland har man tur att man möter plebs. Sås på päran. Kan jag få lite shotgunskott? Det hade varit så frukt. Där fick jag upp det. Tack och lov. Alltså det där är fan sjukt. Det är fan sjukt att vi har fått ett event. Att vi ska få ett event. Det är fan riktigt sjukt alltså. Jag är fett taggad. Jag är fett taggad på event. På skala 1-10, hur taggade är ni på eventet? Ett superhjälte-event. Jag antar att det blir ett Marvel-event då. Eller kanske något Tony Stark. Nej, kanske inte Tony Stark. Vem är det handlar om denna säsongen? Men det handlar ju om Marvel-superhjälta. Så det borde ju vara ett Marvel-event. Men de har lagt till dem här på mappen. Då kan de fan ha lagt till andra grejer med på mappen som jag missar. Eller kom de i samma veva som de kom? Jag tror inte det. För att de är ju uppsatta just här runt omkring eventet. Så att jag tror att alla de har kommit nu samtidigt. Vi drar vidare. Fick jag något quest för det här eventet? Nej, inget quest för eventet. Så ja, man ska tydligen hoppa in i ett game och hålla reda på detta själv. Så kör ni Fortnite. Ni landar och ser... Eller vi säger att ni inte hade kollat på denna video nu. Då hade ni inte fått reda på om att det var ett event. Om ni inte hoppade just där vid den strålen. Jag menar, den är inte så lätt att se den där strålen. Den kan man ju lätt missa. Tänk om man missar den och sen helt plötsligt så missar man ett event. Ett viktigt event på lördag. Bara för att man missar strålen. Jag tycker de borde satt den lite tydligare. Jag menar, alla går ju inte runt och har som mål att inspektera mappen som jag har på de här update-dagarna. Oj, det var någon här som skannade av. Rakt i facet. Alltså, den där är så sjuk. Den där är sjuk, den där hitten. Den där hitten. 125 i facet. Han har övertag. Ja, och där dog jag. Alltså det är så orättvist att någon annan skjuter på mig. Jag dör på det. Och han förtjänar inte den killen. Okej, vi ska se om vi hittar någonting. Någon info om eventet. Okej, jag har hittat information om eventet. Jag tänker att jag hoppar in i ett game till. Och så berättar jag lite mer om det. Så vi kör igen. Jag vill se om det har kommit någonting mer också. Ja, då kör vi här då. Där har vi en. Hihi. Död. Är det någon mer här då? Nej. Just det. Det är så som händer. Om man går på Kebekary. En fråga till er allihopa. När ni spelar, brukar ni göra typ de här? Det finns ju quest som är typ story quest. Där man lär sig om vad det är som händer i Fortnite. Typ detta här. Det här är ju ett story quest. Typ så här, där man får reda på grejer. Vad som ska hända. Lite så här. Ja, men man kan få reda om sagan. Alltså Fortnite-storyn. Brukar ni göra sådana quests eller brukar ni bara skita i det? Alltså brukar ni intressera er av vad de faktiskt säger? Det är det jag undrar. Det som framgår av de här storiesarna. Brukar ni lägga det på minnet och typ wow, vad coolt. Eller brukar ni skita i det? Jag skiter alltid i det. Men eventet som kommer komma på lördag klockan... ja, det kommer komma på lördag. Lördag kväll klockan 8. 20.00 på lördag kväll. Och då har jag en fråga. Om jag streamar det eventet 20.08, får ni vara uppe så länge på en lördag kväll, alltså till klockan 8, och kolla på ett event? Och hur många av er får spela själva? Hade ni spelat det själva eller hade ni kollat på min stream om jag streamade det på lördag? Vad hade ni gjort? Kommentera gärna det så att jag vet vad vad som gäller. Och detta eventet är det första eventet för denna säsongen som jag sagt. Och denna säsongen kommer det att vara 2 event. Så att detta eventet... Testa pumpen nu igen. Detta eventet är ju nu på lördag. Och det sista eventet kommer vara i slutet av denna säsongen. Och eventet på lördag kommer ha en form av cinematics. Och cinematics är ju en del av en... Ja men typ en film. En filmsekvens. Nu har vi en här. Han hittar inte ens ut. Vad är det? Oh, shit. Det är Tony Stark. Eller hur? 80.
kommer hända. Han är sweaty. Jag gillar inte denna pickaxen. Den känns seg. Den är snygg men den är seg. Artifacet. Har vi den. Ni vet sådana pickaxen som är så här lite sega på att ta fram. Denna pickaxen är ett sånt exempel. Den är dock snygg. Den är jäkligt snygg. Ofta så är det sådana pickaxen som sitter i armen. Ni ser här, denna pickaxen går liksom in i armen. Sådana brukar oftast vara lite segare. Eller animationen är segare så att den känns skitseg. Ja, kolla. Tårtorna och det är väck. Tårtorna och det är väck. Och då kanske ni undrar, men Kebbe, du har ju inte låtsas vara tårta. Och då kan jag säga som så här. Jag har låtsas vara tårta och det kommer att komma. Okej? Okay? Tror ni att jag missar det ett år? Jag har gjort det sedan 2019. Sen Fortnite fyllde 2 varje säsong sedan dess. Det är väl klart att jag inte missar det. Eller hur? Här har vi en under mig. Ska jag komma in här eller? Här har vi han. Bruno Mars, han springer. Nej, varför sköt han inte? Nej. Han är här igen nu. Där är han. Ett sweat. Men är han sweaty enough? Han är inte sweaty enough om man håller på med armored walls. Nej, det är man inte. Men man är chicken. Här nere har vi han. Men alltså, lägg av. Nej, men lägg av! Tack! Alltså, fy fan! Är det så man spelar nu för tiden? Springer runt med armored walls och boxar in sig i Ironmans hemliga rum. Ja, tydligen. Oh, han hade till och med den. Det var därför han gjorde ont. Vi tar väl den med, fast att jag hatar bursten. Så. Nice! Så då vet ni vad vi har att vänta oss. En cinematic på eventet. En form av en videosekvens. Lördag klockan 20.00. Vi är hypade. Första eventet av 2 denna säsongen. Så vi kommer få 2 event. Det är fett nice. Det var länge sedan vi hade så här event och sånt tycker jag. Så ja, de har tagit väck tårtgrejerna. Hoppas att ni fick 7:e tårtans... Oj, vad är det här? Det där är något nytt va? Det har jag inte... Ah, det är något någonting nytt. Det ryker från gatorna här nere. Från brunnarna. Jag vet inte vad det är för något faktiskt. Men det är någonting nytt. Jag har ingen aning. Är det där nere Teenage Mutant Ninja Turtles håller ihop? Eller hus eller? Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning. Men just det. Sen nästa vecka. Eller kanske om 2 veckor till och med. Då är det ju Halloween. Så jag skulle tippa på att det eventet där har någonting med Halloween att göra. Marvel och Halloween skulle jag. Om jag bara får gissa. Halloween är en hypad del av Fortnite alltså. Fortnite Mares kallas det för. Det brukar vara väldigt bra Halloween-eventen. På senare år, eller senaste gångerna, tror jag att det har varit lite trash. Men jag hoppas att det kan bli bra. Har vi en? Oh my god, vad han tog på mig. Alltså, var det där Optimus Prime? Var det verkligen Optimus? Taggade han mig så hårt? Nej, Optimus Prime. Nej, jag når inte honom. Kom hit här. Come here, Optimus. Decepticons! Vad är han nu då? Jag har typ ingen mats. Okej, jag måste boxa in här, ingenting. Nej, jag missade skottet. Han har 24 HP. Japp, jag skulle ha tagit han. Jag missade skottet. Men, vet ni vad? Jag tror faktiskt inte det har hänt någonting med denna updaten. Vi har fått lite justeringar på mappen. De har lagt till få grejer. Men det största av allt i den updaten, det är ju såklart event på lördag. Så det får ni absolut inte missa. Jag kommer att streama det. Så att ni får gärna komma in och kolla på min stream när jag streamar det. Vi får se. Det är Twitch som vanligt streamar jag ju på. Men kanske dra igång en YouTube-stream också. För att... Så att alla kan se det. Men...
Ja, ser ni detta på YouTube, bra en fet tumme upp. Subscriba på kanalen och använd create code kebabbitehoppen om ni vill supporta mig. Så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.